Personer med intellektuella funktionsvariationer idrottar inte på samma villkor som andra ungdomar. Det är tråkigt, då idrotten är extra viktig för deras mentala och fysiska hälsa. Det här ville SJ ändra på och valde 2016 att storsatsa på basketligan special. En liga som funnits i 2 år och hade 7 lag runt om i Sverige. Storsatsningen innebar att vi behandlade basketligan special som den allra högsta ligan. Med spelarporträtt, lagbilder och noggrann rapportering från matcherna. Samtidigt så erbjöd vi uppstartsbidrag till klubbar och eldsjälar för att få fler lag till ligan. Resultatet kom direkt. Flera föräldrar och klubbar hörde av sig. Och vi kan konstatera att behovet av att synliggöra basketligan special blev en succé. Idag har ligan fördubblat antal lag. Vi har gått från 100 spelare till 230. Och vi har lyckats attrahera nya generationer att ta steget in i basketen. Vi har nu lag över hela Sverige och spelare mellan 6 och 60 år. För spelarna är ligan mycket mer än bara basket. Det är ett sätt att träffa vänner och ha kul. Och det är antagligen det som gör att vi är Sveriges snabbast växande liga.